som är jättefin. Det är kreativt. Det var poolen och detta i köket som man kan. Och nu visar vi. Så varför tror ni att det är detta? Så kan man komma igenom. Därför gör vi så här. Och då gör man att inget kan komma in i vatten. Nu kan man komma in. Nu visar jag två våningen. Mitt rum. Där. Och där. Och sängen. Detta är den andra. Det är lite faktiskt svårt att gå ut. Det. Här är det bara. När jag visas klart er. Hej då!